2012 har jag börjat restaurera dörren på Hjortkapellet. I 2009 fått vi en tillståndsbeskrivelse av Jon Brenne om på 104 sidor om restaurering av Hjortkapellet som var byggt i 1782. 2 år för en rörokyrka var byggt upp och initiator var Peter Hjort, vem var i denna tiden gruvedirektör. Med den dörren kom ut en väldigt speciellt sak att det pigmentet i den första malingsströken var så kraftig, så stark att det var möjligt att regenerera det. Om det har skrivit Jon Brenne i hans boka en förslag hur allt senare påförde malingsströken är borta och det första strök blir exponerat. Vi har också en mikroskopbild hur vi kan se att det blå pilar 3 och det första strök här är akkurat det första pigment. Och sen då vi började i 2012 och fjärna malinga och det var täcket med väldigt tyck malingsströken så vi kunde inte se så fina träskäringarna på dörren. Och det var utfört av Jöns Andersson Ljungberg, han är från Härjedalen och han måste bli en väldigt flink träskärare i den tiden och få så hög kvalitet. Men och akkurat nu när vi har bara det första ströck av malinga på dörren kan vi se egentligen alla det träskäringar som det var gjort 234 år tillbaka. I förbindelse med fjärring och maling vi fått också några problem med träskador och då måste bytte ut men här har vi behållit akkurat det gammal trävirket som var byttet ut men var inte möjligt att restaurera och bruka igen. Det styckar egentligen på denna tavla här. Men här hvor vi måste byta ut mot nymalinga, vi måste retuschera det. Så då brukte jag traditionellt blandning av linolja och pigment. Dödenkopp och bränt umbra var de 2 pigmenten som var blandat samman och då blandat med kokt linolja och få akkurat det samma farge som Ljungberg brukte 2234 år tillbaka. Nu har du rätt och slett fått fram den gamla färgen på hela dörren och dörren ser ut akkurat som den gjorde när den var ny. Ja, det vita malingen är bara senare påfört och det är någon har skapat det bara. Upprinnelikt det har varit mörkröd och det måste bli en Honduras mahogny imitation. Så det var viktigt i den tiden var väldigt populärt i Europa att imitera det vit maling, det må imitera marmor. Och det rosa, det må imitera egentligen sandsten. Och Peter Hjort var väldigt uppdaterad i den tiden. Han kom från Köpenhamn och han hade mycket information så han brukade det sista moderna vad var in i den tiden. Som fagarbeider är det att ha fått fram att malingen från 1782 är något av det största det du har varit med på. Ja, egentligen det är en min första försök och det var nog spännande att vilken resultat vi kan få ut av det. Men det är väl lyckat och det var väldigt intressant och flott arbete. Och det egentligen, ja. Du vet inte, du kan säga att det är lite ojämn, men det är akkurat för det att gammal maling var inte så bra som vi kan se idag eller få idag, men det beskyttar bra och det är det viktigaste och det ger det accent vad du önskar att visa fram. Det må bli Honduras mahogny, mörkröd och sånt där.